Max, det kommer en jäkel där. My god. Spela sig. Alltså, vi hör inte. Spela sig så inte som man är kidnappad. Ja. Ja eller? Ja. Ja. Det är ja. Ja. Ja eller? Ja, det är ja. Can I heaven? What the hell? Shut. And a quad, står AFK. Åh, oh, det var en träff! Ah, han ska kitta. Söker B. Nej. Två var A. Jag kollar squeaky. En är till då. Vad menar min? Kan han dö? Ingen. Nej. En underground jättedöd. En är shark. Han är jättedöd. Han är jättedöd men ändå levande. Nej, jag ville fan till. Jocke bara slaktar han av igen. Det tar till. Ja, en är short. Död. Inte död. Det här spelet är så jävla dåligt. En är short. Ja, jag håller fan med. Oj, ja! Hela familjen kommer ut från köket. Ja. Han är skadad som fan. Oj. Alltså, vad är det för spelar just nu? Hallå? Inte fan är det CS i alla fall. Får den? Vad är det för runda? Jag ska fan aldrig spela det här spelet igen. Då. Oj. Vad måste fick en kill. Vad i helvete? Oj, och så bara boom. Så kommer du gå ner och bara la. Inte vacker med dig idag. Oj, så visste jag att jag var död alltså. Alltså, nu tänker jag vara då. Oj, jävlar. Jag kände att hoppet var över det. Voice cracken. Alltså, jag vet inte vad som hände. Jag missar varenda jävla bula i det här jävla spelet idag. Vad är det löst? Han bara spanade. Fy jävla skitspel. Vad är det? Jag såg inte ens honom. Inte jag heller. Va? Det är nu blir den rätt igång. Vad fan? Ja, jag tror det. Skämtar ni med mig? Säger jag sånt där. Vad händer? Ja, jag håller fan med där. Så här zombie-piglen.